Och då ska jag beräkna 1.002 i kvadrat. 1.002 i kvadrat det är detsamma som 1.000 plus 2 i kvadrat. Och 1.000 eh, i kvadrat får vi då när vi använder första kvadreringsregeln. Sen är det plus 2 gånger 2, det är 4 gånger 1.000, det är plus 4.000. Plus 2 till 2, det är 4. Och här då... 1000 i kvadrat 1000 gånger 1000 det är 1 miljon. Och så sen lägger vi till 4000 så 1 miljon 4000 och så lägger vi till 4 så får vi då 1 miljon 4000 4. Nu ska vi se att det blir rätt här. Eh 4004 är rätt och så sen är det 2 3 ja så där ska det se ut. 1 miljon 4000 4.